Kom igjen mot høvelo. Kjørt. Ja, det tar lang tid. Kjørte fil på Rås nå, men vi på vei hjem mot Jönköping. Via høvelo. Nå kjører vi. Thank you.
farligt. Bra rull. Fortsätter att filma lite mer sen. Spelar så jag ser allting från kommer bakifrån. Fortfarande på Boråsvägen. Kramper eller någonting då. Bara pumpa på. Thank you.
lite strömt ursprungligen.